Hej och välkomna tillbaka till Pysslotekets YouTube-kanal. Idag tänker jag att vi ska göra återigen ett kort med de fina bottensamplarna från My Favorite Thing. Den jag använder idag heter Watercolor Stripes. Som namnet antyder så blir det ett randigt mönster med den. Med lite ojämna ränder. Som att man har målat med pensel och akvarellfärg. Och för att förstärka det intrycket så tänker jag att vi ska använda oss av en teknik som heter falsk akvarell. Det kommer jag att behöva min Misty och jag kommer att jobba med Distress Inks, de gamla vanliga alltså. Kommer även behöva min sprayflaska och lite akvarellpapper. Och mitt favoritpapper heter ju Canson. Funkar jättebra till sånt här, bra motstånd mot vatten helt enkelt och kostar inte 14,50 utan är ganska överkomligt i pris. Eftersom jag ska vara med en gummistämpel så börjar jag med att ta bort inlagan i Misty. Stämpeln är ju monterad, det är en gummistämpel monterad på Easy Foam och därför är den alldeles tillräckligt tjock i sig själv. Normalt sett så skulle jag ju placera min stämpel alldeles längst ner i hörnet. Men nu är mitt papper lite längre än stämpeln. Så att jag skjuter upp den lite grann så att mitt papper kommer att sticka fram. Ungefär lika mycket upp till och ner till. När jag väl börjar stämpla. Eftersom jag inte kan sätta mitt papper som jag brukar allra längst ner eller högst upp i hörnet så sätter jag en liten tejpsnutt på baksidan för att det inte ska skifta när jag stämplar och när jag öppnar och stänger locket. Se till att det sitter fram fast ordentligt. Jag har valt en palett av röd, orangea och gula toner som går över lite grann i brunt. Som är lite allmänt höstinspirerat. Och jag använder ett vanligt kopieringspapper bara för att skydda nästkommande rand. Det spelar inte så jättestor roll om det blir lite färg på nästa rand. Men jag försöker hålla det så rent och snyggt som det går. Sen tar jag vattenflaskan och så sprayar jag en liten dusch. Och en liten dusch är ju ett väldigt dåligt mått. Det jag kan säga är att om man sprayar för mycket så kommer det att bli väldigt flytande. Färgen kommer att bli ganska utspädd och svag och det är lätt att det kryper under stämpelmotivet. Och sprayar man för lite så får man ett torrt avtryck som blir ganska tråkigt och inte alls särskilt akvarellaktigt ut. Men som med mycket annat så är det bättre att stämpla med för lite vatten än för mycket. Man har alltid möjligheten att spraya sin stämpel med bara vatten och stämpla om. Och på så sätt få flödighet i färgen på pappret. De här dynorna är ju vattenlösliga och det fortsätter de ju vara. Även sen man har stämplat dem, de blir ju inte vattenfasta eller liknande utan Distress Inksen fortsätter ju vara vattenlösliga om man inte täcker dem med någonting så att säga, embossing eller så. Här envisas jag med att försöka maska både uppe och nere. Det tar en stund men jag kommer att inse sen att jag inte behöver den övre masken. Men här i början så envisas jag med det. Ett par ränder. Ni ser inte men det var en liten orange-röd rand som hade hamnat på den tredje randen. Så att jag torkade bort lite av det värsta. Helt enkelt. Så där som ni ser så syns det fortfarande lite grann. Jag tog inte bort allt från nästkommande rand. Men det gör inte så mycket i och med att jag har en färgskala där färgerna ligger så pass nära varann. Så
så kommer det inte att synas. Och här blev det tydligen inte tillräckligt bra tryck. Så här sprayar jag igen med bara vatten. Och trycker om. Jag använder en sån här mikrofibertrasa till väldigt mycket, mycket städande när jag pysslar. Men jag använder den också när jag stämplar, framförallt såna här lite större motiv. Det liksom får ett bra, känns som att jag får ett jämnt och bra tryck över hela ytan på stämpeln och på min misti. Så jag torkar med en baby wipe och så torkar jag torrt med min mikrofibertrasa. De första två färgerna är Worn Lipstick och Abandoned Coral, om jag minns rätt. Jag kan lägga en lista på vilka färger jag har använt i slutet av, beskrivningen, i YouTube-beskrivningen, så kan ni se där vilka färger det är som var aktuella idag. Och här har jag blivit lite smartare och inser att jag ju faktiskt kan se vart överkanten på stämpeldynan hamnar, så att jag behöver inte maska den övre randen. Det är dessutom ganska mycket plats mellan ränderna. Så där har vi tre ränder på gång. Anledningen till att jag torkar på sidan om hela tiden, det är för att det, i och med att jag inkar upp stämpeln hela vägen ut, så hamnar det lite färg utanför hela tiden. Och det vill jag ju helst inte ha kvar. För vips så har den flyttat på sig och hamnat inne i det vita på kortet eller något liknande. Skräp med. Det var tur att man såg, för oftast så, hur obetydliga de än är, så lyckas de göra avtryck i färgen om man inte lyckas få plocka bort dem. Och där var det inte kul alls, så här får vi stämpla om ordentligt. Så där, nu har vi stämplat alla ränderna och jag har missat att slå på kameran igen. Så det jag har gjort, pappret ni ser framför er, det är helt enkelt att jag har tagit mina Distress Inks, samma nyanser som jag har använt till ränderna på kortet. Och jag har tagit en ny bit akvarellpapper. Sen så har jag helt enkelt använt stressdynorna. Färgat in papperna lite slarvigt. Här är det inte jätteviktigt att det blir jämnt och snyggt. Det är inte viktigt överhuvudtaget faktiskt. För vi ska sedan stansa ut saker ur det här pappret. Utan det handlar mer om att göra ett bakgrundspapper som går samma färgskala som bakgrunden som jag har gjort. Så nu visar jag bara lite här hur jag har gjort. Och så har jag gjort så här med, inte alla färgerna, men säg en 4-5 av dem i alla fall. Sen har jag sprayat med vattenflaskan. Låter det ligga någon sekund och sen så plockar jag upp med hushållspapper. Och då blir det ju såna här härliga vita prickar. Och sen har jag också använt en shimmer spritz i guld. Och sprayat över min
ger ett fantastiskt härligt skimmer. Och har ni inte köpt en shimmer spritz så tycker jag att ni ska investera i en sån. Fint i frost, i guld och en som bara heter Cheer. Jättefina, superfina till den julkorten som kommer här framöver. För de flesta av oss. Här är vi tillbaka till den hela panelen som jag gjorde. Som studsar fram och tillbaka i bild var skärplattorna till min kettlebug. Men jag tänkte att jag ska kanske börja med några dice först. Och det jag då har tänkt, det är stansa ut lite löv i olika storlekar från det här bakgrundspappret. Löven kommer från Lawn Fawn. Och jag undrar om de inte heter Stitched Leaves helt enkelt. De har ganska många år på nacken. Men still going strong varje höst. Så dyker de upp. Tycker de är jättefina och de är i en ganska lagom storlek. Det finns två stora, två som är lite mellanstora och sen finns det två pyttesmå. Och de där pyttesmå är jättebra för att som utfyllnad. Så att man får ut så mycket som möjligt av sitt papper. Titta där, kom jag på att jag skulle ha dem också. Sen när jag har gjort en hel sån här bakgrund och även om jag har torkat, den har ju legat nu på tork en stund och jag har torkat den med min heat tool, så vattnet och guldsprayen och allt sånt gör att det kan vara lite kladdigt. Därför brukar jag slå in pappret helt enkelt så här i en liten pappershandduk så att inte mina plattor blir förstörda. Eller infärgade, rättare sagt förstörda blir det inte. Det är så tråkigt när man kommer med nästa kort sen och det blir orange helt plötsligt. Här har jag i alla fall stansat ut alla mina löv. Försökt maximera så mycket som möjligt på det där pappret. Jag har en liten burk med eller ett fat med gammalt utstansat där överskottet hamnar och kommer användas till något annat projekt någon annan gång om det blir något kvar. Skulle man vilja skulle man kunna använda pappershålen skulle man kunna använda som stencil om man ville också. Det ser jag nu. Sen har jag valt att använda craftfärgade kortbaser till korten idag. Jag ska visa varför. Jag vet inte hur väl det syns här, men akvarellpappret är lite svagt krämfärgat. Och jag tycker inte att det är så snyggt mot den vita kortbasen. Därför har jag istället valt craftfärgade kortbaser idag. Det finns också på biblioteket i mängd pack helt enkelt. Har vi två kortbaser. Skulle bara kolla lite så att den var tillräckligt lång. Så att det får en obehaglig överraskning. Sen tänker jag bara, den är 4,5 bred. Så jag tänker helt enkelt dela den här på 2 1/4. Så att jag får två lika stora bitar till vardera. Eller en bit till vardera. Jag tycker själv att det här blev en otroligt härlig färgställning. Jag känner att jag skulle vilja ha en tröja i den där kombinationen nu när det är höst. Och idag tänker jag göra två olika, ett stående och ett liggande. Och sen är ju tanken då att jag ska använda mina löv och göra litet kluster på vardera kortet med de här löven helt enkelt. I mina gömmor finns ett stämpelsätt från Hengler Wings som Anna brukar ha hemma som heter, jag tror att det heter Halloween, som har lite texter, inte bara Halloween utan även hösttexter som passar bra på ett sånt här.
plocka fram min tejp. Jag är ju en tejpflicka och undviker lim när det är papper mot papper så här. Lim använder jag ju såklart till mina små dekorationer, men jag tycker att det har en tendens att buckla sig och ha sig när man använder lim. Så det vill jag inte. Jag har ju en magnetisk skärmappa. Så det jag håller på med nu, det är att jag rätar upp min kortbas utifrån rutnätet på min skärmappa. Och så kan jag med hjälp av den se till att mitt akvarellpapper hamnar åtminstone något sådär rakt. Det är inte alltid de här kortbaserna är helt jämnt skurna, ska jag väl ärligt säga. Men för det mesta så blir det ganska hyfsat. Och så är det samma visa med det stående kortet. Så där. Nu ska jag stämpla mina texter. Och då plockar jag fram min Misti, för jag har ju blivit helt handikappad och kan ju inte stämpla för 5 öre utan den längre. När jag stämplar texter så använder jag oftast ett sånt här rutnät. Det är en OH-plast med ett printat rutnät, så att jag ser att mina stämplar blir något sånär raka i alla fall. Någonstans där. Blir väl bra. I och med att jag har den här plasten ovanpå så kan jag ju faktiskt göra ett testskott också. Så att jag stämplar, eller inkar upp stämpeln, stämplar den lite försiktigt. Och då får jag ju se faktiskt hur det kommer att se ut. Och den här OH-plasten är ju bara att torka av sig med baby wipe eller liknande. Så, sen är det bara stämpla på riktigt, så att säga. Då börjar man se till att mitt kort ligger längst ner i högra vänstra hörnet, så att jag hittar tillbaka till utgångsläget om det skulle skifta. Om jag skulle behöva stämpla 2 gånger, vilket jag gör nästan per automatik nu för tiden. Och så kom jag i sista sekund på att jag skulle se till att kortet var på rätt ställe. Annars spelar det liksom ingen roll hur mycket Misti man använder. Om man låter kortet glida runt i den till höger och vänster. Jag är ju inte överdrivet noggrann med mina stämplar, utan jag använder oftast bara en baby wipe och sen en mikrofibertrasa och torkar av dem. Skulle det vara så att det är någonting som har bitit sig fast riktigt rejält, så har jag en stämpelrengöring från Archival Ink. Eller inte, ja, det är Archival Inks stämpelrengöring. Och den tycker jag är jättebra. Här på det liggande kortet så har jag en annan stämpel från samma sätt som är lite större, och den är lite snirklig, så att där syns det inte så väl om den skulle hamna lite snett, så att där har jag faktiskt inte brytt mig om rutnätet. Och så justerar jag in kortet så att det sitter på rätt ställe. Och så stämplar en andra gång. Här var trycket ganska dåligt, vill jag minnas, så det behövdes faktiskt två stämplingar.
Dynan som jag har använt till texten är, kommer från Altenew och heter Obsidian Pigment Ink. Och den är jättesvart och jättehärlig att stämpla. Men man ska komma ihåg att det är en pigment ink, så att den har lite längre torktid än vad en vanlig dye ink har. Här har jag gjort lite små kluster på varje kort. Sen så tar jag en liten bit låg tejp med låg vidhäftning för att hålla ihop det här lilla klustret, eftersom att jag är nöjd med hur det ser ut. Så kan jag plocka bort hela klustret på en gång. Som lite dekoration tänkte jag använda mig av guldtråd. Susanne i teamet är en hejare på att använda sytråd och tråd och sånt, och det blir så himla snyggt. Så det kan jag inte påstå att det blev i det här fallet, men jag kanske får kurs hos henne eller hon när hon visar sig i Stockholm nästa gång. Men hon gör ju jättefina grejer med tråd och sådär på sina alster. Och jag har bara snott ihop sytråden i en liten härva, som ett litet fågelbo nästan. Och där kommer jag på att jag behöver något att fästa tråden i också. Så då bara lägga bort. Jag tar fram mina glue dots. De är ju supersmidiga till sånt här. Så pluttar ut två stycken så att jag har någonting som kan hålla fast mina trådar. Och så får man fippla lite med dem, för det ska ju se så där lite lagom slarvigt ut. Dra dem lite här och skjuta lite där. Så där. Sitter de fast i glue dotsen. Och så ska jag börja limma fast mina löv. Och då tar jag det understa först, såklart. Och tanken var ju egentligen att jag skulle limma ihop alla de här löven tillsammans. Men sen kom jag på att jag ville nog ha distanskuddar till några av dem. Så att jag kommer att limma fast ett eller två löv och sen så använder jag 3D-kuddar till resten helt enkelt. Så får det ligga där och torka en stund. Medan jag upprepar samma procedur med det stående kortet. Den här guldtråden är en vanlig sytråd som jag har köpt i en sybehörsaffär. Så att det är inget scrap-relaterat alls. Och så dit med ett par glue dots. Här var lite smart. Kom ihåg det innan. Så gör jag en liten härva av det också. Här kan jag avslöja att jag tappade greppet om härvan. Så här blev det fullkomligt okontrollerat spretigt. Men det skulle vara så, säger vi. Så där börjar alla tåtarna var på plats. Och så samma manöver med lövklustret här på det stående kortet. När jag limmar, vilket jag ju precis har sagt att jag inte gör så ofta, så tycker jag om att använda
Lone Fawns Bluetooth. Jag tycker att det är en smal och bra pip och det kommer ett jämnt och bra flöde med lim och den har det vill inte den kloggar inte i själva pipen utan oftast så går det alldeles utmärkt. Däremot så har den haft en tendens att frysa. Känns det som att den blir lite lös. Men det är bara enstaka tuber som har varit så. Jag vet inte om det är produktionsfel eller om det kanske är så himla kallt i mitt sovrum så att mitt lim har frusit. Här gav jag upp på limmandet och insåg att jag vill ju ha lite dimension på det här även om jag inte vill ha jättemycket. Så letar bland mina redekuddar efter några som har en väldigt låg profil. De jag använder allra mest är de som är bara 1 millimeter höga. För det ger lite struktur och lite djup utan att bli omöjligt att posta. Kuvertet går fortfarande att stänga helt enkelt. Så är det ju så roligt att sitta och pilla bort de små kvadraterna. Och så sen ska man ju dessutom pilla bort täckplasten. Och jag antar att det inte bara är jag som har de här små täckplastrutor på de allra konstigaste ställen. Jag log för mig själv när jag kom ner i tvättstugan. Jag bor i hyreshus. I tvättstugan har jag hittat både sådana här plastrutor och paljetter och glitter. Och då tänker jag att det kan jag bjuda de andra hyresgästerna, eller det är inte hyresgäster, men de andra boende i huset på. Det kan vara lite glamour i tvättstugan. Om någon undrar så var det där lite hushållspapper som hade fastnat när jag stansade ut de inslagna i hushållspapper så följde det med. Det blev ett extra löv helt enkelt. Här har jag valt att använda en lite högre 3D-kudde för att som sagt skapa lite dimension. Men det vickade alldeles väldeliga. Det var mycket, mycket högre än det första lövet så jag får bygga upp det så att jag har en hög 3D-kudde längst fram och en lägre 3D-kudde i bak så blir det jämnt och bra mellan de där två höjderna. Ja, värst vad det skulle pillas med den då. Så där ska den tydligen sitta. Så där så har jag gjort samma lika på det andra kortet. Så börjar vi vara där inne på upploppet. Det är dags för lite pynt. Eller lite mer pynt. Guldtråd är väl också pynt. Så jag har letat fram en shakerblandning är det egentligen. Som innehåller guldpaljetter. För jag kände att guld var dagens tema. Som nästan alltid. Då blir det 3 paljetter på varje kort. Det blir vanligtvis 3 eller 5. Och jag brukar försöka placera dem i någon sorts visuell triangel så att de hamnar på ett bra avstånd från varann helt enkelt. Och så
dutta till dem ordentligt så att de fastnar i limmet. Och sen upprepa samma procedur på det andra kortet. Sådär. Och så ner i limmet ordentligt så att det inte lossnar. Här har jag plötsligt insett att jag har använt en liten konfetti istället för en paljett. Och det tyckte jag inte alls var tillräckligt snyggt. Så den blev utbytt mot en likadan paljett som de övriga två. Sådär. Då är dagens kort färdiga. Två stycken höstiga kort med watercolor stripes från My Favorite Things och stitched leaves från Lawn Fawn.